Så det är match mellan Syrianska och Sollentuna i pojkarsvenskan. Kom igen, kom igen!
Ut här. Säkerke. Alex. Direkt. Så ja, jättebra spelat där Alex. Yeah.
Kom ner, kom ner, kom ner! Sista linjen! Thank you.
Fan. Thank you.
Sluta nu! Fortsätt sådär! Kommer, kommer! Viktor!
Kom igen nu Sollentuna! Gabi! Kom, Malak!
Så andra halvlek igång. Jag har missat 30 sekunder, en minut kanske. Kom nu. Bra, bra, bra. Andy. Har du med dig?
Andy. Bolli. Titta åtta, Bolli. Killen åtta. Bra, Bolli. Thank you.
Go!
Kom på sig, Ivan! Där, kom! Yeah.
Gå! Kuba, Mårten, hjälp varann! Mårten, med bakom Kuba! Kuba, vi har det! Håll vad har jag!
Mårten! Kom igen nu! Kom igen!
Kom igen, ni vet han vinner varje nästan. Hey, Kevin!